Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kodsnack. Idag är vi Kristoffer, Tobias och Tobias, nej, Fredrik. Det är jag som är den andra Tobias. Precis. Det är väldigt mycket måndag helt enkelt. Välkomna. Hur är det läget med er? Det är måndag, det är jättebra. Ja. Jag verkar vara piggast av oss tre. På andra sidan är min dator stadd i någon slags förfall. Vi sa det, börjar vi ge upp livsgnistan nu när det finns nya datorer. Ja, just det. Jag fick veta att jag började bli sugen på en ny dator. Är du inte orolig för att det bara finns en USB-port? Jo, lite. Det känns som det får bli ett stort forskningsprojekt att hitta en bra hubbaktig sak av något slag. Ja. Nej, jag kände ju det. Jag var ju varit ute och åkt lite tåg och sånt där nyss. Och då hade jag för omväxling skull bara med mig iPaden och telefonen. Och jag kände mig direkt begränsad av att inte ha en bärbar med ett vettigt tangentbord att skriva på. Det, jag kände att jag vill ha med mig något att kunna skriva lite snabbare på. Och då ska det ju vara så portabelt som möjligt också. Jag tror nog att det är nog rätt bärbar ändå för mig. Trots begränsningarna. Det du behöver är ett tangentbord med liksom så här 17 portar på. Just det. Så det är det. Det är där man kopplar in liksom tangentbordet till datorn och så allt annat till tangentbordet. Ja, just det. Det lär ju komma lite schyssta tredjepartslösningar. Det är jag helt övertygad. Jag menar det. Det är väl bara en fråga om att ge sig till tåls lite tills det kommer en som är bra. Ja. För det är ju inte så mycket jag behöver egentligen. Men har jag förstått det rätt att strömmen går igenom den kontakten också? Ja, det gör den. Så det är ju trevligt. Det är en bra idé hela vägen så. Alltså det är imponerande liksom så här rent elektrotekniskt eller vad man ska säga. Så här, jo, men det är... Och kunna köra liksom tillräckligt mycket ström för att ladda batteriet och samtidigt ha liksom någon slags kvalitet på dataöverföringen. Ja. Det är rätt imponerande. Jag tror att minimihubben jag skulle vilja ha är väl, ja nu börjar jag genast dra iväg, men det är väl DisplayPort. Ja, en USB-C till då så att den får ström och sen en USB-port. Men sen behöver vi direkt tänka att någon mer port för typ nätverk är ju trevligt. Så. Ja, precis. En Ethernet-port och hej och hå. Och sen sagt så har man, man bricka lika stor som datorn. Ja. Ja, det ska bli spännande att se när folk får dem i och börjar testa dem på riktigt och se vad de säger, om det är ett stort problem eller inte. Ja, men om det inte är några väldigt stora besvär med oväntade saker så blir det nog en sån, tror jag. Ja, det är verkligen dags. Jag kan tänka mig att de tycker att ska man ha liksom perifera tillbehör så ska de prata Bluetooth. Mm. Så att det är egentligen eller liksom wifi skärm eller och, något sånt. Ja, precis. Wifi och Bluetooth. Så det är egentligen skärm och ström som ska kunna gå igenom den kabeln. Ska jag kunna tänka mig att de tänker sig. Men ja, bara det liksom. Alltså... Och uppdatera en 5K eller 4K-skärm och samtidigt mata ström. Liksom. Det känns som att den linan måste ju maxas ganska hårt. Ja, det kan ju inte vara lite belastning på den. Chipsetet stödjer ju inte mer än 1080p heller. Okej. Okay. Alltså på extern port. Mm. Ja, vilken då? Vad sa du? Alltså, själva MacBooken ska ju stödja 4K extern. Nej, det finns ju ingen adapter för det, för att det är begränsat. Det var väldigt vad du var... Jaha, så de stödjer att skicka ut det, men de har ingenstans att skicka det, är det så? Nej, precis. För USB-C är max HDMI i stort sett. Oh. Ja, då var det lika bra att jag inte köpte någon 4K-skärm. Ja, det kan man väl säga. Men det kanske inte, vill ni höra mer om det här så kanske ni ska lyssna på Appsnack istället. Ja, vi kan säga att det vi har pratat om är alltså Apples nyutannonserade MacBook som har en enda USB-C-port som enda kontakt, förutom hörlurar. Men jag tänkte, det dök ju faktiskt upp här, det är en sån här sak som dyker upp lite grann ibland. Jag läste precis här innan vi började programmet att i nya Chrome så kommer man börja blocka JavaScript-laddning ifrån lokala nätverket och ifrån localhost. Så det betyder alltså om du går till en webbsida någonstans som har ett JavaScript och det är JavaScriptet i sin tur försöker ansluta till ett lokalt IP eller till localhost, så kommer Chrome blocka det helt enkelt. Och det här är inte
den första säkerhetsfeaturen de har lagt till i Chrome som kanske är lite sådär kontroversiell. Till exempel det här med att de kommer snart börja flagga alla sajter som inte har HTTPS som osäkra istället för tvärtom. Ja, det är direkt. Vad känner ni, är det här bra säkerhet för slutanvändaren eller spelar det liksom ingen roll och bara blir besvärligt för oss som utvecklar mer? Ja, först, ja, nu har jag inte läst artikeln, men när du först bara sa rubriken så lät det ju väldigt besvärligt. Men sen känns det ju mer som att det är en naturlig förlängning av de här andra korsdomänskydden. Jag menar, får ju säga nu när jag tänkt på det några minuter till att jag är kanske lite förvånad att sidor kunde göra en rak fråga till localhost innan. Ja, alltså vad var användningsområdet för att kunna göra det tidigare? Alltså vi har ju ett användningsområde. Ja, just det. Det kan jag tänka mig att det är. Om du går till plex.tv och laddar våran webbklient så gör ju den en JavaScript-förfrågan till ett lokalt nätverk för att få ut data, helt enkelt. Servern och alltihopa. Ja, det klart, Så det blir ju spännande för oss att arbeta runt det på något sätt. Ja. Nu vet jag inte om det kommer påverka oss direkt för jag är inte så insatt i våran webbkod. Men det är ju ett användningsområde. Och jag kan tänka mig att många intranätapplikationer och liknande har liknande problem. Ja, men jag antar att det här kommer att täckas av samma korsdomänregelprinciper som de andra grejerna. Eller det här är något ännu striktare. För att man kan ju göra undantag och tillåta hosts genom att sätta rätt headers och förhandla lite med servern och sådär redan. Mm. Och jag hoppas att det går att göra samma sak med de här. Nej. Inte alls alltså. Nej, om man läser buggrapporten eller planerade jobbet så står det att de gör den här förändringen och sen står det att i samband med den här förändringen så kommer vi lägga till en kommandorad switch och en enterprise policy för att kunna slå på det igen. Så att det är någonting man måste slå på manuellt som slutanvändare. Det var ju livat. Då kan det ju faktiskt bli lite bråkigt om man nu behöver de grejerna. Men det kanske är framtiden. Men deras åsikt är helt enkelt att man aldrig borde göra sådana frågor. De säger ju att det här är ju bara en säkerhetsförbättring. Och att alla sajter som gör så här borde egentligen inte göra så. Och det är det som jag känner att det blir väldigt ofta när Chrome eller Safari eller något bestämmer en ny säkerhetspolicy. Att det ofta det är lurigt. Ja, för att det kanske inte är alla use case de tänkt igenom. Nej, speciellt om man gör någon så pass avancerad webbapplikation som ni gör. Mm. Det är ändå ett rätt komplicerat. Det känns lite grann som att det är samma sak med deras move till att klassa HTTP som osäkert och visa varningar i browsern. Att liksom, är man Google så är det inget problem. Men för någon som bara hostar lite webbsidor som alla är publika ändå, som inte har något admin-interface och allting statiskt, det är bara onödigt. Det finns det egentligen ingen. Det finns ju det här argumentet om att det liksom skulle finnas någon autentisering, att liksom du verkligen är på rätt sida och så vidare. Men som jag förstår HTTPS så är inte det särskilt säkert i den aspekten heller, utan liksom, då behövs det DNSSEC och grejer för att det ska funka. Och liksom DNSSEC har en massa problem i sig, så att jag vet inte riktigt om det egentligen tillför någonting. Nej, inte alltså, liksom så mycket som folk skulle kunna tro. Ja. Det är ju ett ganska djupt hål av säkerhetslager som man måste gå ner för man vill få allting supersäkert. Utan, och jag tror väl, och det är oftast det som Google säger eller Chromium-projektet säger, det är ju att de vill försöka göra det på de vill försöka göra liksom standardinställningarna så säkra som möjligt. Men det är ju också besvärligt att jag förstår deras position, vill säga. Om vi har ett use case för det här som kommer vara helt trasigt i Chrome, då blir det ju, vi får ju förändra på oss. Det blir ju vårat problem i slutändan. Ja. Men så är det ju alltid med säkerhet å andra sidan. Det är ju en trade-off emellan hur mycket säkrare blir det och hur mycket krångligare blir det. Ja, och det är klart, någon måste ju börja någonstans om man ska flytta
sakernas tillstånd framåt. Sen kanske det är den som börjar göra det på det sättet som i slutändan visar sig vara bäst. Men någon måste väl ändå börja putta. Frågan är ju liksom vad det är för säkerhetshåll de fixar. Det är väl det som är... Ja, med det här att kunna connecta till localhost, det kan jag förstå att det kan finnas säkerhetsproblem med det. Ja, de det ger känns några som att exempel här på att man inte kan skanna sitt lokala nätverk från en webbsida i stort sett. Nej, precis. Och jag menar, ja, precis. Det känns ju lite chockerande, tycker jag, att det har gått tidigare. Ja, men på vissa sätt gör det. Jo, men samtidigt så finns det väl en poäng med det också. Jag menar, det är ju programmet, JavaScript är ju som ett program som laddas och körs i en sandbox på din lokala maskin. Och varför skulle den inte kunna ansluta till tjänster på ditt lokala nätverk? Ja, den kan ju inte komma åt filerna på disken till exempel. Så att det känns som att... Det borde ju vara sandboxat så mycket som det bara går. Som det Ja, det är lurigt det där. Vi får väl se vad som händer. Det blir intressant också här att se vad våra webbutvecklare säger när de får reda på att den här verkar som att det här rullar in i en ny version av Chrome. Och det kan potentiellt bli väldigt hetsigt för oss att fixa det. För de ger oftast inte så jättemycket förvarning. Och det här, om vi går över till det här med att servera sidor över HTTPS och versus inte, vad tror ni om det då? Det är precis som man säger, det kanske inte ökar säkerheten så mycket, men det pushar ju folk till att köra HTTPS per default även fast man kanske inte behöver. Problemet är att det är väldigt dyrt. Jag förstår inte riktigt hur de har tänkt. Kommer de att lansera en så här billiga SSL-certifikatstjänst på samma gång? Det vore ju rimligt liksom, i så fall. Liksom. De är ju med i det här initiativet för att EFF ska ju kunna ge ut gratis SSL-certifikat. Och Google är ju en medlem i det. Sen är det ju bara krångligt liksom. Alltså, det är rätt mycket krångel med att göra det. Ja, precis. Speciellt om man liksom har en sida som inte serverar något känsligt som inte behöver varken krypteras eller autentiseras. Då känns det som att det är bara en massa jobb för ingenting. Liksom. Ja, men vi kan ta exempel. Kodsnack.se, det är ju inte krypterat. Nej, inte så mycket. Och det finns ju egentligen ingen anledning för oss till att slå på HTTPS på den sidan. Nej. Som jag ser det. Nej, det är ju snarare en demonstration av hur lite information den sidan tar och har och så. Ja, vi sparar ju inte ens en kaka, vad jag vet. Nej, precis. Vi har ju ingen känslig information på något sätt. Alltså liksom, varken som behöver kryptera. Det skulle ju vara om det skulle vara känsligt att lyssna på kodsnack. Liksom att någon som lyssnar på kodsnack vill inte att staten ska få veta det. Nej. Men det känns ju ganska konstigt om det skulle vara så. Men det är väl egentligen det enda jag kan tänka mig. För att jag menar, som det är nu så kan ju vem som helst som sitter på vägen mellan våra lyssnare och vår hemsida kan ju se att de går in och tittar på Kostack. Det är väl liksom det som HTTPS skulle fixa. Liksom. Mm. Jo, det finns ju något fint. Alltså, jag vet inte riktigt om det skulle fixa det heller. För jag menar, ja, precis. Man behöver ju DNSSEC då för att det faktiskt skulle göra någon nytta. Ja, det är som att principen är bra men verkligheten gör att det är tveksammare hur mycket nytta det gör. Kanske. Ja, alltså den där verkligheten. Ja. Alltså, Google har ju svårt ställer ju oftast till det. Ja, vi står ofta i konflikt med verkligheten. Ja. Oerhört besvärligt. Men det är ju i och för sig, det är ju inte helt fel att liksom ha som ambition att fixa verkligheten. Liksom. Nej, det är ju förvisso helt sant. men ja, jag vet inte. Jag tycker väl kanske att det verkar ju också vara så här att det är inte så att det kommer sluta fungera. Det är inte så att de stänger av och okrypterar HTTPS. Och dessutom så tycker jag det, som till exempel att HTTP2 är ju krypterad per default. Och det är väl liksom det känns som en bra förändring på något sätt ändå, att om man skriver ett nytt protokoll så krypterar man per default. Men samtidigt så gå tillbaka och ändra på de sakerna som faktiskt funkar. Jag förstår varför man vill göra det, men jag vet inte hur mycket bättre det är än att bara låta det vara.
Jag undrar om det skulle kunna få motsatt effekt också. För att om resultatet blir att liksom en massa sidor på nätet som folk går till nu helt plötsligt får så här varningssignaler och röda kryss på sig. Resultatet kommer bli att folk inte tittar på dem och inte bryr sig. Jag menar, det är väl redan så i stort sett att liksom ingen bryr sig om det där. Och om man får upp en varning om att liksom, det här certifikatet matchar inte det som vi tror, då tycker folk okej, whatever. För jag menar, vad ska man göra? Liksom? Det är bra poäng. Gå vidare. Så att frågan är om det kommer tillföra någonting överhuvudtaget liksom, rent praktiskt. Det är väl liksom den cyniska kommentaren på det. Liksom. Det är rätt tveksamt om det faktiskt ger någon säkerhet överhuvudtaget. Nej, men absolut. Och det är en annan risk om Chrome fortsätter pusha på gränserna när det gäller de här sakerna och det blir krångligare och krångligare att använda Chrome för att sidor slutar fungera, så är ju frågan om det kommer leda till att folk inte använder Chrome lika mycket som de gör i dagsläget. Och det skulle jag säga som ett större problem för säkerheten när folk går tillbaka och använder andra browsers som faktiskt inte har ambitionen på samma sätt att vara lika säkra som Chrome har. Nej, det är sant. Det kan bli hur dåligt på så väldigt många sätt. Jag har ju suttit och jobbat med ett nytt projekt ganska länge. Och då switchade jag tillbaka till det gamla projektet idag och skulle fixa en bugg. Och det visade sig vara en one-liner, jätteenkel bugg att fixa. Men det tog mig 3 timmar i hetta, för att jag kände inte igen koden längre. Wow. Har ni varit med om det här, om att man liksom helt blir av med... Det kändes som att jag inte ens visste vart jag var någonstans och varför man hade gjort de besluten man hade gjort. Och det fick mig att känna, om jag känner så när jag kommer tillbaka till min kod som jag har skrivit en gång, det måste ju vara otroligt svårt att, eller det är det ju, men det måste ju vara ännu svårare att ärva ett projekt som man inte vet någonting om och hur man ska hitta rätt. Är det så att kod är liksom som kondition, att man måste hela tiden liksom jobba på det för att kunna komma ihåg hur saker och ting funkar? Känner du likadant? Ja, alltså absolut. Jag sitter med en liknande problem nu, att liksom jag har tagit över en stor applikation och jag håller på att försöka få in liksom den modellen i huvudet så att jag förstår vad som händer. Och det är ju skitsvårt. Det är ju jättejobbigt. För att det är på något sätt det enda man har är liksom en så här steg för steg beskrivning av vad koden gör. Men den här liksom mentala modellen av vad det är liksom för någonting, den saknas ju. Så den måste man ju på något sätt bygga upp. Och det är just det. Liksom. Tappar man liksom sin mentala modell, då hjälper det inte så mycket att ha koden. Alltså man kommer inte så långt på bara att liksom titta på koden och så här. För att läser man koden, det enda man ser där är liksom så här, if this och if that. Liksom. Det säger som ingenting. Men just den här liksom abstrakta modellen är liksom vad programmet gör och varför liksom finns den här hjälpklassen och vad problemet som vi löste när vi liksom strukturerar så här. Och så. Den informationen finns ju inte på samma sätt. Nej. Så att det där är ju, och jag tror att det där är ju det som gör att liksom man inte riktigt läser kod så mycket som man kanske borde. För att bara ta liksom, jag tar en halvtimme och sätter mig och tittar på källkoden till det här programmet. Liksom. Nej. Det räcker inte, man kommer inte långt på det. Nej, det är det. När man pratar om läsbarhet i kod så pratar man om det på en alldeles för låg nivå kanske. Eller för låg nivå för att lösa det här problemet i alla fall. Det är inte många, jag har inte hört många som pratar eller skriver om läsbarhet som att komma till en kodbas och kunna börja läsa den någonstans och hitta. Nej, och det är liksom på något sätt, det är egentligen inte liksom det som är problemet. Liksom läsbarheten, det man behöver läsa finns inte i koden. Nej, det är liksom den här modellen av hur koden fungerar. Den finns ju inte där. Det finns ju det här, Knut har ju literate programming. Mm. Och liksom det här att man ska liksom skriva en novell samtidigt som man skriver sin kod. Men jag menar, då måste man ju då för att kunna sätta sig in i koden då läsa en novell. Och det är ju frågan om liksom den novell man skriver är egentligen den man behöver för att förstå koden. Så det kan mycket väl vara så att liksom, allt det där, alla kommentarerna som man skriver runt om bara liksom gör saken värre. Ja, för då har man ju mer att hålla uppdaterat. Ja, precis. För så är det ju oftast med kommentarer i min erfarenhet. Liksom, där man ser de kommentarer man faktiskt ser i praktiken. Där det mycket handlar om så här, en kommentar som säger add one to i. Och så har koden ändrats så att i ökas med 2. Och liksom varken kommentaren tillför ingenting till att börja med.
Och nu är den dessutom fel. Så att liksom, det är dubbelt fel. Så att det där är ju på något sätt ett helt kapitel i sig, så här läsbarhet och så. Men ja, jag vet inte riktigt om det är ett problem som går att lösa riktigt. Så att man på något sätt måste förstå liksom den här abstrakta idén om vad programmet gör. Och källkoden är på något sätt inte riktigt... Det är liksom... Den är, källkoden är ju skrivet i ett annat format. Den är liksom... Den är skriven för att så här, utföra arbetet, inte för att beskriva vad arbetet som ska utföras är. Ja, men exakt. Den är ju ett resultat av den där modellen. Och den där modellen precis. Det är lite det som Brett Victor har varit inne på också. Det är väl han och många andra, antar jag. När han gör de här applikationerna för att leka sig fram, leka med kod och programmering och så. Att han säger någonstans att ett problem är att när man skriver kod så beskriver man, man beskriver inte en sak, utan man beskriver på något sätt kanterna runt den och så här linjerna och så. Men det är alltid det som faktiskt egentligen spelar roll, som själva modellen. Det är alltid underförstått eller dolt eller så. Det kommer aldrig ut, för att det enda man skriver är ramarna på något sätt. Ja, ja, alltså med objektorienterad programmering så är det ju speciellt så. Eftersom koden man skriver beskriver klasser, men koden som exekverar objekt. Så där är det ju liksom... Inte ens i källkoden så syns det. Nej. Faktiskt. Vi har jobbat med ett dokument för att dokumentera vår encoding style, vilket är ju spännande på många sätt. Det är nog den pull requesten för coding style dokumentet som vi någonsin har flest kommentarer på ifrån alla utvecklare. Så vi sa det att om vi vill ha feedback på speckar så ska vi börja starta lite coding style krig i själva specken, så brukar det lösa sig. Och där pratade vi just om hur vi skulle beskriva vad man skulle kommentera och inte i koden. Och det här är vad vi skrev i våran coding style till slut om kommentarer. We would claim that in any language, comments are the most powerful feature of all. Comments can be placed anywhere and can contain anything and can express things formal code cannot. Och det finns ju en sanning i det. Det finns ju ingen kostnad till att ha en kod, till en kommentar till en kod, så länge den inte är fel. Och det är där det liksom börjar bli trickigt på något sätt. För att jag har ju varit med om väldigt gånger där kommentarer har hjälpt mig. Och jag har varit med om väldigt gånger där kommentarer har varit totalt kontraproduktivt. Så det där är, jag tror inte att kommentarer är det bästa lösningen på problemet när man ska lära sig ny kod. Utan jag tror att det handlar väldigt mycket om att jobba med koden och att vara i den och försöka lösa saker. Och att man får inse att en startup-period, även om man har varit i den koden innan, och ännu mer om man aldrig har sett den koden innan, det tar lång tid. Ja, men visst, det gör ju det. Något som definitivt kan hjälpa är om det finns någon slags designdokument för koden. Alltså, nu låter det ju så formellt när jag säger så, men det jag menar är liksom en textfil någonstans i källkoden där någon har skrivit ner idén med programmet. Liksom, det här är det programmet ska göra. Och så sen kanske lite liksom om varför de beslut som har fattats om hur koden ser ut, varför de är fattade. Problemet med det där dokumentet är att det är troligtvis gammalt, fel, liksom, ja, det är fullt av viss information. Så här. Så att det hjälper ju inte riktigt heller i alla lägen. Men det är sådana grejer som kan hjälpa. Ja, det hänger ju mer på processen man själv har på något sätt. Eller organisationen eller kulturen. Jag menar, har man en arbetssätt som gör att man håller någonting uppdaterat, då kan man ju få det att funka oavsett om det är kommentarer eller ett separat dokument. Det som är ett bekymmer som jag säger också, det är att ju hårdare man försöker lösa det problemet, desto mer ställer man till det. Liksom, om man sätter upp liksom så här riktlinjer för att alla filer måste ha kommentarer som beskriver vad de gör, och det måste finnas tydliga designdokument, och alla de här punkterna måste stå i designdokumentet för liksom programmet, och så här, liksom, man börjar sätta upp en massa regler så här, om dokumentation. Resultatet av det blir en
antingen liksom en väldigt massa dålig dokumentation eller ingen dokumentation alls. Ja, det liksom, ja, men det känns lite som ett sånt där problem som man inte kan lösa genom att slänga process på det. Nej, precis. Ju mer process kommer inte lösa det här problemet. Nej, det är mer någon slags kommunikationsgrej igen. Mm. Alltså om jag på något sätt kan kommunicera vad koden jag har skrivit gör och hur den funkar, då får man inte det här problemet. Nej. Och sen oavsett om det är att jag skriver kommentarer eller ett separat dokument eller en wikisida eller att jag helt enkelt har pratat så mycket med alla runt omkring så att de har fattat min modell, så har man ju löst det. Mm. Eller så handlar det helt enkelt om att man jobbar tillsammans med den nya personen och försöker hitta fram när den ska göra förändringar i koden. Ja. Och jag menar, det är en modell som funkar så länge det finns någon som lämnar över. Ja, det svåra är ju när man själv... Där finns det ju ett problem om man kommer till ett företag där kanske personen som har det koden innan har slutat. Då är man ju shit out of luck, som man säger. Ja, eller om personen som tar över koden är en själv. Och, precis. Det går inte att resa tillbaka i tiden och fråga liksom, sig själv för några år sedan. Fan, man lär på det. Då precis. Det vad tänkte du här? tycker ni att sådana saker som versionshantering kan hjälpa till när man ska leta efter sådana saker? Jag tycker alltid, liksom, jag tänker alltid att det ska göra det. Liksom, ja, men om jag har Git-historiken så kan jag liksom gå tillbaka och titta i kommentarerna och se commits och sånt. Men jag vet inte om jag någonsin har kommit någon vart den vägen. Jag vet inte om det någonsin har hjälpt mig att kunna se enskilda ändringar. För att när man väl ska liksom få en bild av hela programmet så liksom, och se att ja, där kom en liksom bugfix in, det hjälper inte riktigt. Nej, så det hjälper om man vet vad det är man letar efter. Det som har hjälpt mig, det är att gå tillbaka till en äldre version. Att liksom gå tillbaka till och titta på hur såg det ut liksom, de allra första commitsen. Mm. Vad var liksom så här kärnprogrammet? För det är liksom, den allra första incheckningen är oftast liksom lätt att förstå. Det är liksom en fokuserad idé och det är, liksom, det är ganska tydligt programmet som ska lösas. Och så här. Det är ju sen liksom alla komplikationer som kommer efteråt, det är det som gör det svårt att begripa. Ja, precis. När man har fixat alla buggar och... Ja, men det är så. Om man ser koden utan alla edge cases och all felhantering och sånt, så är det oftast ett mycket renare flöde än det blir återigen när man har kolliderat med verkligheten. Mm. Ja, och där måste man ju arbeta runt andra saker, ramverk och hårdvara och så vidare. Och det påminner mig ju jämt om hur trasigt allt är. Ja, det är ju det. Tänk om man kunde uttrycka det man ville göra utan att behöva ha alla de här specialfallen som jobbar runt fel inmatad kod eller ett ramverk som är trasigt eller hårdvara som är trasig och så vidare. Mm. Där har du det. Kommentarerna kan göra det. Det är bara just att kompilera dem som är knepigt. Precis. Bara en liten detalj. Men sen är det ju också, alltså, det är mycket komplikationer som bara är liksom så här, inbyggda i problemet. Att så här, när man först kommer på att man ska göra någonting så känns det liksom så, men det är inte så svårt. Hur svårt kan det vara? Så här. Mm. Men sen när man faktiskt försöker lösa problemet och liksom, när man kommer till stadiet där man ska tala om för en dator och göra allting, man måste beskriva in i minsta detalj vad datorn ska göra, då börjar man inse att liksom, oj, det här var komplicerat. Det var inte alls ett lätt problem att lösa. Och det kan ofta bli så att lösningen liksom, för att kunna lösa de här små detaljerna som man inte ens tänker på, så måste man strukturera sin kod eller liksom skriva system som är jättestora och komplicerade och som liksom tar över koden på något sätt. Så att det här som egentligen löser problemet som man trodde man skulle lösa blir bara någon liten detalj vid sidan av. För att det var ju liksom ett trivialt problem. Ja, det var ju de här komplicerade problemen som gömde sig. Det var de som liksom behövde mycket kod för att hantera. Så att liksom, när man kommer in och tittar på en kodbas som har funnits ett tag fräscht, så det, liksom, det som tar upp mest yta, det är ju det här komplicerade som inte löser problemet, koden som löser liksom andra problem som man inte ens vet finns än för att man inte har förstått liksom, detaljerna i problemet som ska lösas. Så att det, ja, jag vet inte, jag har absolut ingen bra lösning på
hur man sätter sig in i kod annat än att liksom så här, jobba och lida tills man förstår den. Så här, ja, en bra debugger hjälper ju mycket. Om man kan liksom köra koden och steppa igenom funktionen så, då får man ju en helt annan bild av vad de gör. Mm. Så det är liksom ett väldigt värdefullt verktyg. Sen om man kan ta enskilda funktioner och köra dem separat och liksom leka med dem i ett interaktivt shell, alltså så här som Ruby och Python har till exempel. Sånt hjälper ju mycket också för att förstå kod. Men just det, liksom, att få helhetsbilden av vad ett program gör, det tar tid att bygga upp. Det kommer man liksom inte ifrån. Nej. Nej, och det håller jag med om. Och jag menar, jag tror att man måste bara ärlig med sig själv och säga att det kommer ta tid att sätta mig in i den här koden. Jag kommer inte, och det är likadant när man kontext-switchar mellan olika projekt, så kan man inte räkna med att ja, men det är som jag tänkte med den här buggrapporten vi fick in. Ja, det där borde ju vara en halvtimme att fixa, och sen sitter man där 3 timmar senare för att man inte hade allt det färskt i huvudet. Så tror jag att det är väldigt enkelt att lura sig själv hur snabbt det ska gå att sätta sig in i kod man har kunnat den gången tidigare. Mm. Ja, absolut. Och det är samma sak igen. Problemet kan inte den stora biten. Eller hitta och lösa. Eller själva buggen är inte det svåra. Men att komma till den genom koden man inte känner igen, det är hopplöst. Mm. Ja. Ska vi kapa programmet kort idag eftersom vi har de här tekniska problemen? Ja, det drabbar folk mer än nödvändigt. Precis. Vi ber om ursäkt för att vi har lite ljudkvalitetsproblem den här gången. Vi lovar att uppfostra Fredrik till nästa vecka. Vi ska inte säga ont om Fredrik. Det är han som ser till att den här podcasten faktiskt blir gjord varje vecka. Vi gjorde olika bra olika veckor. Precis. Vi ska passa på att påminna alla. Nu börjar det närma sig. Den 16 april i Karlbergsvägen 77 Stockholm. Code Night. Vi kör en live-podcast. Det kommer lite andra spännande talande. Vi får något att dricka och något att äta. Och det finns lite roliga grejer att hitta på. Så gå till codenight.se och anmäl dig nu. Det är gratis. Men nu är det, man måste anmäla sig om man vill det. Man måste anmäla sig. Så tror inte att du bara kan komma och göra drop-in sen, utan anmäl dig först så är du säkert att du får vara med. Ja. Det är faktiskt till och med så att eventet är fullbokat, såg jag nu när jag gick in på en sida. Men man kan ställa sig i en reservlista om folk hoppar av, så det kanske är värt att göra. Men det var väl allt för den här veckan då. Vi kör ett lite längre program nästa vecka med en bra mick och kanske utvilade personer bakom mickarna. Det är en teori. Det är en teori, ja. Ha det bra alla, så hörs vi nästa vecka. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.